andra halvlek. IFK Nässjö mot Litauen Allsvensk bandy. 3-1 nu till IFK efter mål av Oskar Folkesson på 1 och Olle Nordlund på 3-1. Och här kommer IFK igen. Skapar en hörna. Ska vi följa den? Och Nässjö bänken där. Patrik Stomberg. Taktiksnack med Olle Nordlund. Måste gå runt och bara skapa mängder med hörner. Eller distansskott igen för fan. Olle Nordlund mot målet. Första avlagsmål. Nu kommer han, ska vi se, hörnan kommer in. Lyckats Blom. Nej, Jonas Eriksson stod på skit. Men Olle Nordlund delar till Kira Nikolsen. Och traditionellt pratar vi lite med soffsittarna. Här sitter Rune Pettersson, granne till Leif Bylin, tidigare ordförande i IFK bandyn. Vad säger du, Leif, om dagens match? 3-1 står det just nu. Ja, det är ganska rätt, tycker jag. Ja. De borde vinna matchen. Det var ganska svag första halvlek, men de har kommit upp i klass lite andra här, eller vad säger du? Ja, lite bättre i andra är det faktiskt. Vad säger du, Rune, om matchen? Jo, den är bra. Ja. Vi vinner. Alla gånger. Era soffan är det bästa platserna för bandy, eller? Det fanns inte. Nej, inte det bästa. Det drar lite. Ja, du följer du bandy nu för tiden, Leif? För... Ja, vi går på varje match. Ja, det gör du fortfarande. Jajamän, jajamän. Ja, ja. Vad tror du om, har de chansen att kriga om de två första platserna? Kan de ha, men jag tror att de ska vänta något år eller två till innan det lags att gå upp. Så att... så är spelet laget bättre. När blir det halv då? Har du några tips? 3 år. Tror jag, ja. Är det bra om de får det på 3 år? Tror du? Ja, kan vara lagom. Ja. Ja. Ja, bra. Ha en fortsatt bra match då. Nej. Allten är gjord. Ska vi se vilket lag som kommer ut hetast. Den lite kyliga lördag. IFK som alltså har 3 raka segrar innan den här matchen är på väg nu och tar sin 4:e raka om det här hållet. 3-1 står det, 20 minuter kvar att spela. Men Nässjö har hörnet. Kenny Boman, veteranen nummer 30, ställer upp bland annat. Se om det blir han som skjuter. Nummer 19, skott som täcks av Lukas Blom, var det som täckte. Nu kommer Myra från Nässjö. Kristoffersson väl.